Vargen är vår hundras närmaste släkting och har en naturlig plats i vår skog. En gång i tiden fanns de i tusental över hela Sverige. Men de jagades till utrotningens gräns och fridlystes 1966. Då fanns färre än 10 individer kvar. Nu finns det ungefär 450 vargar i Sverige. Det finns ungefär 630 järvar i Sverige, främst i fjälltrakterna. Den tar sig fram riktigt snabbt med sin rullande galopp. Faktum är att järven kommer upp i 45 km i timmen, samma som Usain Bolts världsrekord på 100 meter. Den klättrar utmärkt i träd och är bra på att simma, och de stora och platta tassarna fungerar som snöskor. Det finns inga rapporter om att järvar har attackerat människor, så järven är inte farlig. Björnen är vårt största rovdjur. På våren, när björnen kommer ut ur idet, vill den ha proteinrik föda, som stackmyror och kadaver. När snön har smält så går de över till gräs och fjolårsbär. På försommaren kan björnar ta både älg och renkalvar. Och under sommaren så äter de mest örter och hästmyror och enorma mängder bär. Även svamp och hasselnötter, honung och ekollon och fisk smakar bra. Nära hälften av björnens födointag kommer från bär. Sockret omvandlas till en viktig fettreserv som björnen lever på när de ligger i ide. Kungsörnen häckar i fjälltrakterna, i vidsträckta skogsområden med gammal skog och i bergsområden. Den är beroende av stora orörda områden och kraftiga boträd, helst vid klippsluttningar. Paret håller ihop hela livet och lever av små däggdjur och fåglar. Kungsörnen fridlystes 1923 och nu finns det ungefär 680 aktiva revir. Havsörnen är vår största rovfågel med ett vingspann mellan 2 till 2,4 meter. Födan består till stor del av fisk. Den äldsta ringmärkta havsörnen blev 30 år. Havsörnen utrotades nästan helt 1924 med bara 35 par kvar. Och den fridlystes samma år och nu finns ungefär 700 par. Korpen är den mest spridda kråkfågeln och finns över hela norra halvklotet. Den är den största tättingen med ett vingspann på som mest 1,3 meter. Korpen har en högre intelligens än andra fåglar och äter nästan vad som helst. Ungfåglar bildas på flockar och bråkar alltid med varann, men paren lever ihop hela livet. Alla rovdjur är skygga för människor och svåra att hitta.
Därför åker jag till den finländska taigan för att kunna studera dem på nära håll. I ett område inne i gränszonen till Ryssland så är det jaktförbud. Där har djuren sin fristad. Men nu ger vi oss ut i vildmarken. Under 10 år har jag besökt de här områdena och samlat på mig fina upplevelser. Det är i början av april som brunbjörnarna lämnar idet. Björnarna äter inte så mycket direkt efter den långa dvalan. De har fullt upp med markeringar av sina dofter och för att visa sin styrka på olika sätt. De speciella ljud som hanen gör med läpparna talar om att här kommer en tuffing. Och några bekanta i Sverige har hört dessa ljud och undrar vad det var. Det kan också vara en hona med ungar som markerar. Jag har fäst en trådlös mikrofon i ett träd för att få ett bättre ljud. Det blev ett väldigt lyckat försök. Han luktar till och med på mikrofonen. Bättre kan det ju inte bli. På mobilbilden från mitt lilla gömsle så ser man 4 vargar och en björn. 2 till vargar är bakom mig. Man är inte så värst kaxig med 7 stora rovdjur runt omkring min lilla plywoodlåda. Det här är valparna som ylar långt bort i taigaskogen. Och plötsligt svarar alfaparet. Jag sitter helt betagen bara 10 meter från den närmsta vargen. Det här är en av de största upplevelserna av vilda rovdjur som jag upplevt. Efter ett tag kommer alla 6 valparna hit och hälsas av föräldrarna. Det ser lite brutalt ut med den här markeringen över nosen, men det är viktigt för vargar att bibehålla rangordningen. Nu ser vi 7 vargar i samma bild. Vargar har kommunicerat med varandra genom att yla i tusentals år. Det är verkligen en urkraft som känns i hela kroppen. Den första snön faller och björnen äter kanske sin sista måltid innan den långa vinterdvalan.
Kungsörnsparet kommer ner för att äta. Och valparna tycker det är jätteroligt att busa i det vita. De har kanske aldrig sett snö förut. En ljus björn kommer ut ur skogen. Det är en hona och hon är väldigt försiktig. Hon ser sig omkring och är vaksam hela tiden. På andra sidan myren kommer en annan mörk björn. Han är jättetjock. Han kommer att sova gott på sitt hull i vinter. Jag ser den lilla familjen i skogsbrynet en bit bort. Först kommer en brun unge fram. Sen den fantastiskt fina vita ungen. Jag döper henne till Baby Lumiki efter den ljusa mamman Lumiki som betyder snövit. På andra sidan myren går den svarta björnen tillbaks in i skogen. Inne i den täta taigaskogen är det en helt annan miljö. Jag filmar med mobilen. En ljus björn kommer fram, men försvinner igen. Efter ett tag kommer han fram igen, men försvinner än en gång. Plötsligt står han framför mig en tredje gång och han kommer ända fram till gömslet. Han snusar på en svamp nära gömslet och jag kollar på morgonen hur långt det var. Det var 2 meter. Det blev en närkontakt i ett fantastiskt ljus. Den här björnen gillar att sitta och kolla på naturen. Jag kallar honom för cappuccino efter hans fina färger. Det ser precis ut som kaffe med ångad mjölk. Och när han dyker upp så händer det alltid någonting ovanligt. Här är han igen. Han hör något i skogen och är väldigt uppmärksam. Det är den feta, mörka björnen igen. Nu hör vi att den andra björnen är väldigt nära. Jag vänder mig om och ser tjockisen komma lufsande.
Cappuccino kommer tillbaka och går lite väl nära. Det är så nära att jag får ta upp mobilen och filma när han nästan stöter i på väg förbi gömslet. Sen sitter han en bra stund. Han verkar gilla att sitta och njuta av stillheten, precis som jag. Det här är ännu en av mina höjdpunkter i det vilda. Nu är vi inne i den täta taigaskogen igen. Här måste man vara beredd hela tiden. Det är inte många meter fri sikt. Här är det vidvinkel som gäller. Nu blir det lite väl nära, men jag fortsätter att filma. Och det blir ett klappavstånd. Närkontakt med en stor björn känns i hela kroppen. Även räven syns ibland i taigaskogen. Det här är i juli när tuvullen blommar. Han följer ett
doftspår efter något djur. Järven känner man igen på långt håll. Den tar sig fram i en lustig rullande galopp, stannar någon stund och hoppar vidare och är nästan aldrig still. Järven kan springa på det här sättet långa sträckor. Klockan är nu 4 på morgonen och dimman ligger kvar i skogen. En järv med sina ungar dyker upp. Jösses vad rädd jag blev. Det är honan som läxar upp en stöddig unge. Det här ljudet är nog inte många som har hört. Kungsörnen håller till långt in i den svenska urskogen. På vintern får den hjälp med stödutfodring av ornitologiska föreningar. En yngre kungsörn äter mängder på kort sikt. Man ser att krävan är ordentligt fylld. Den är så proppmätt att den inte orkar flyga iväg utan den är tvungen att gå till skogs.
Korparna har många olika läten. Korpen kan bli 10-15 år gammal. Ungfåglarna håller ihop i små flockar och senare i livet så bildar de livslånga par och har ett eget revir. Havsörnen har det också kämpigt på vintern. De flesta vattendrag fryser och de olika föreningarna hjälper till även här. Gränszonen är som mest 3 kilometer bred. Man måste ha tillstånd från den finska gränspolisen för att få vistas så nära den ryska gränsen. Det är 2 olika platser som jag har besökt många gånger. Dels Wild Grown Bear och Wildlife Safaris. Där åtlas det för att locka dit djuren. Jag sitter nu i ett litet gömsle och visar hur det går till att filma på de här olika ställena. Nu kommer det en björn här borta. Jag ska dra ner ljuset lite grann. Kommer de gående. Gud vad spännande det här är. Han kommer här borta bland träna här borta. Alltså det här är så spännande. Jag tar inte en närbild av honom här. Oj, oj, oj. Jösses. Pulsen stiger alltså. Det här är naturupplevelse. Oj, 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 han ställde sig upp. Nu ska jag ta lite kort med kamera här. Skärmen med här bilder. Maria, Herregud.
Ser ni där? Vad nära det är. Det här är häftigt. Nu är jag pinknödig. Fördelen med att sitta så här och filma med displayen, det är att jag kan titta ut också och njuta av själva upplevelsen också. Oj, alldeles skakig. Jag har ju hällt upp mitt kaffe så jag får väl dricka det medan han är där ute och käkar. Så tar vi och fikar tillsammans, han och jag. Alltså vilka ljud. Tänk om jag kan få ett. Och det kommer en svartbjörn till. Herre jävlar. Nu ska jag zooma över här till den. Nej, jag ska nog ta lite kort på den här först. Jag hinner. Herregud, vilken jävla leverans. Vad är där? Jag fick några bilder. Där går den ena ut. Och här kommer en ny björn. Ja, men det här är inte sant. Alltså. Jag tar en extrem närbild på när han käkar. Det ser ut som att käkar blåbär, men det är rent utan det är... Kommer han ännu närmare. Herrejävlar. Ja, 5 meter ifrån. Ja, ännu närmare. 4 meter. Och jag filmar alltså med 12 till 100 millimeter. Makalös. Jam. Undrar när jag får äta min macka, men jag får väl vänta då. Okej då. Den bruna björnen ställer sig upp. Oj. Fantastiskt. Och himlen börjar bli alldeles färgad där bakom också. Och nu är de ju väldigt nära varandra. Jag flyttar bort mackan här för jag tycker det är lite läskigt. Nu ska vi se. Den svarta går härifrån och den bruna börjar dra sig bort också. Magnus skickade just ett sms att det kommer vargar hit. En flock. Men vi går i alla fall så att jag hoppas att vi hinner fram till bilen innan de kommer. Det här är spännande alltså. Nu går vi tillbaks till parkeringsplatsen där Magnus kommer och hämtar oss. Lite spännande att gå här där björnarna var bara en kvart sedan. Oj, vilken upplevelse. Det här är naturupplevelser utöver det vanliga.